Bra röstskådespelare överlag. Well then, shall we? You sure? Yep. Can't keep Cloud and the others waiting. Yes. Nej. Lite schysst liksom att han håller sig utanför banan. Lightning är så grym och sexy. Lightning är ju en person som inte... som tar på sig en offerkofta, tycker jag. Nej, men alltså, jag maxade ju de där spelen. Final Fantasy 13 och Final Fantasy... ja, andra delen som kom där, jag vet inte fan vad de heter. Ja, 13-2 hette det, ja. Så var det. De 1000 gamescore jag gjorde i allt som gick att göra i de spelen, det var inte svårt. De var väldigt lätta spel, det var inte utmanande någonstans. Det var liksom ganska... jag liksom kommer knappt ihåg vad jag gjorde i spelet, för det gav inget intryck överhuvudtaget. Går ut som ett irländskt miffo. Lightning alltså. De har härmat Gilgamesh från Final Fantasy. Alltså Gilgamesh fanns ju i tidigare Final Fantasy-spel än Final Fantasy 13. Gilgamesh fanns ju, har ju funnits i tidigare spel. Sen att de bara kanske tar liksom designen. Ja, men det är ju okej, okay, det är väl så där vi kör honom då. Då kan man ju säga så om allihopa. Ja, men Bama Hutt. Då har de tagit designer för Final Fantasy 7. Skitsamma, det är deras... det är så här liksom... åh, kristaller har de tagit från Final Fantasy typ 1. Who cares? Du hatar, det är starkt ord, det är starkt ord. Hatar du 15 också? Nej, men 15 kan jag ju ändå säga att... där var ju så karaktären återigen jävligt tråkiga. Men spelet som helhet tyckte jag ändå var helt okej. Okay. Så det är ju ändå godkänt. Medan Final Fantasy 13, det är ju ett bottennapp om man säger så. Räcker den här som vi har nu eller? Det kändes som att vi skulle behöva maxa för att kunna klara och komma vidare, men det är ju... har du inramat tättorna på väggen? Det är helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Jag har ju Disco Elysium inramat på väggen en plansch. Eller, den är inte inramad. Jag vill rama in den, men ramen måste ju specialbeställas för det är en så jävla sjukt mått på det. Du, din rövsmak, den är inte trevlig. Let's make him pay. Okej, intressant. Practice made perfect.
Nu ska vi bara kolla här. Nu har vi ju spelat en stund. 36. Det är fortfarande 2 timmar plus på kapitel 13 här. Och det är ett rätt långt kapitel alltså. Nästa gång vi ses kommer du med kniven. Du, den där kniven har du skadat mig tillräckligt med. It's your turn. Go for it. Here I go. Get lost. Okej, Red, jag tänkte säga, vi har väl den, den har vi inte Cess. Så Red ska få använda Cess på floating death, nej, på hekta ice. Men varför, nej. Kom igen, då hade jag en jävla floating death för. Okej. Oh, damn! Reduced, okej, okay. Är det någon jävla, ska vi, vad stod det på den där? Striker, jag vet inte, jag använder Blizzard. Det var Ice då. Okej, du har någon reflekt här, säger jag. Vilken vägen är då till slut? Ja. Tjejröv framför smutsröv. Du, min smutsröv. Den sitter här och bara bakas. Eller? Apropå det. Okej, bara för sakens skull. Ja, jag kunde kasta spells. Ja, det var väldigt dåligt att kasta spells. Men jag kunde kasta spells. De här hade vi alltså sett. Ja, åker vi upp då och slåss. Yeah.
Kör vi bara triangel hela tiden här. That was easy. Det är en rad till vi behöver. Där är kanske potentiellt det. Nej, det var ju inget prey där hade vi en kvar. Kommer. Och du, det här, den här vapnet kan man missa. Om man inte har ögonen med sig och tittar runt. Så som en annan har. Kå. Är det rätt vapen här eller? Var det juff eller? Det var reds. Tappar vi mycket... Ja. I'm the loot maestro. Must bring the loot to me. So everyone will suffer. Okay. Åh nej, nu är det massa grodor också. Skit. You can do it. Sick of it. You won't regret this. That's it. Yes! So easy! Såg ut, de bara, ah men shit, kolla, vi är 47 personer här, fiender, du har inte chans mot oss. 2 sekunder senare. Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye. Tring. Oj, spänstig. Dubbla sådana där nu. De var ju ändå lite omständiga. Man fick inte använda magi. Ni står och förpestar Temple of Ancient här. Let's go.
använda här då? Steel har inte använt upp någonstans. Det känns Heinlein. Ah, då är det. Ah, förlåt. Jag hade inget kul. Stardust Ray med Red 13. Nej. Nej. Du ställer frågor som att det som nej. Säger jag bara. Nej. Ja, det kan jag säkert ha. Mer materia, men ja. That's it. Jag har inte brytt mig om att och kollat om armrättsgrejerna som vi plockar upp här. Det är sånt man tittar på när man blir får problem, besvär så. Hur fan kommer vi till dig då? Kanske justeras. Aha, nu sprang vi den långa vägen runt. Kanske justeras när jag ger energin tillbaka. Stardust Ray inte materia. Nej, men det är väl någon limit break antar jag, eller? Annars har jag prövat den garanterat. Det är bara att jag inte kommer ihåg vad allting skit heter i det här spelet. Om det inte är en limit break, då kan jag säga, då har jag använt den. Men jag gillar Sidewinder. Jag har typ inte spelat med Red, jag gjorde det i början. Insåg att Juffe var en mycket bättre karaktär att spela med. Mer min smak. Nu hängde jag med, nu får vi kolla. Skulle vi kunna sitta i och se till att vi får full hälsa här. Eller hälsan är inte det viktiga. Jag tänker MP. Men det är så, jag har inte låst upp alla grejer heller med alla karaktärer. Det är liksom... Och nu ska vi springa runt och ta item här. Och sen ska vi springa vidare. Här hade vi inte bett. Vi prejar lite här. Prejar den av vägen. You sure you want to fight? It's your turn. Good to go. You won't regret this. Get lost, not now. See you around. Tycker du hans skill är bra då? Antar det att eftersom du frågar om jag har använt den. Astral Remnant.
Hade vi kunnat sprungit ner där rakt. Springa runt i cirklar. Nu ska vi springa ner och under. Temple of Ancient. They should have been here by now. What's the hold up? I don't. Ah, kolla nu då. Don't. Den är mäktig, säger du. Okay. You chickens. Sir, it's time to get a stand. Now we're talking. Now we're talking. You saw the flags outside, didn't you? The promised land belongs to Shinra now. Sorry, ancient. You snooze, you lose. I thought there were six. Oh dear, did you three get lost? Three is still greater than two, you know. And? So what if it is? Between me and Sung, we got the strength of an army. Spare the ancient. I'll try. Sung är ju ändå rätt skön karaktär ändå. Han har lite klass. Spare us both the effort. No! For that I tried to reason with you. She's a lost cause. Åh, nej, nu blir på båda ändå så att det inte längre håller emot. Blocking och Ravenis kommer att finish with pressure for a short while, okej? Okay. Hejdå. Kan du typ sluta? Jag vill ju... Vad sång? Du slåss mot fel person. Ska vi se, var det vilken? Stardust Ray? Ja, okej, okay, det är därför jag inte använder sånt. Det krävs två stycken. Ska vi se, Stardust Ray? Ja. Oh, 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 oh. Pressure, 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 pressure! Can do it. Ska vi se, cure up på sig själv. Sluta skjut på mig. Vad ska vi använda er efter? Hon och... Sacrifice yourself. Så är jag.
Going strong. With me. Okay. Den byggde pressure meter i alla fall. Oj, de hoppar i synk. Hayabusa! Varför jag kan. Jävligt orättvist. Slog jag er för magen och sådär. Det var jävligt orättvist. Uppe ett jävla killing machine alltså. So glad you're all okay. Right back at ya. We're lucky you didn't crush us. Aj då. Nu börjar hända grejer. Cloud, the homecoming queen. Stop, please. Reunion. There's no time for this, like you said. One of them's still ahead of us. Right. No time. Yeah, Vincent. Death doesn't suit a Turk. Mm.
About 105 minuter kvar. Då borde vi hinna klart det här kapitlet då. Sluta spoila, har jag sagt. Jag förstår ju att det skulle borde vara en boss i slutet av den här grottan. Men du ska inte säga snart och sånt här. Ja, det är rätt team. Bra. Så. Så. Det här är ju The Winning Team, Tifa, Yuffie, Cloud. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Ja, här har vi. In his footstep. Det är Sephiroth här snart. Did you bring me the black materia? Built like a maze, remnants of battle. It's not a temple, it's a fortress. To defend against what though? Fiends? Worse, humans. Humans feared and coveted the power of the ancients. And so they slaughtered them. It's not death. It's a homecoming. You'll see. Kommer snart tillbaka. Jag kan svara på frågan. Du. You okay? It's not me you should be worried about. Just tell me. Så rökning skadar. This place. Is it the promised land? Did take my word for it. I never hated you, you know. This pedestal's a key. One only an ancient can use. Where are you going? Got a report to make. Aerith, I need you. I need you. Jaha. What's it say? Warrior, weary though thou art, inward,
must thou now turn. Reflect on thy long and bloody path, and kindle life's fire anew. Forget not thine ire, for it shall remake thee. Rolling out the red carpet for us? Sorta. We're each supposed to face some kind of trial. I guess you get to sit this one out. Typical. I'll wait out here. But make it quick. Well, no point delaying the inevitable. Right. See you on the other side. Catch you on the flip side.